Herr Ramirez är mycket angelägen om att få tillbaka sin nyckelmedarbetare. Jag delar er uppfattning att någon misstanke inte längre finns och att han bör släppas utan dröjsmål. Som ni självklart vet fattar inte polisen beslutet utan åklagaren. Jag vet att hon i detta nu färdigställer frisläppande beslutet. Från Santa Maria-polisen har vi, som ni kanske förstår, inte heller något intresse av stort medieuppmärksammande. Alla frihetsberövanden utan saklig grund är ju ett misslyckande i vår verksamhet. Den sista meningen var närmast ett direkt citat ur polisens policydokument. Min klient har inte för avsikt att ställa några skadeståndskrav för den häktningstid han oskyldigt genomlidit. Det vill säga om viss diskretion kring frisläppandet kan arrangeras. Den gamla advokatens röst var nu så len och insmickrande att Lucia kände sig närmast äcklad. Vi är ju måna om ett fortsatt gott samarbete med den för oss så viktiga lokala polisen, inflikade Ramirez. Det är ingen förhandling mellan mig och er, men jag släpper honom så snart åklagarbeslutet kommer. Först därefter lägger vi ut pressmeddelandet. Får jag be advokaten framföra Santa Maria polisens ursäkt för vårt misstag? Lucia kände sig obehaglig över att ha gått deras önskningar till mötes. Men att schavottera sitt misslyckande inför pressen var något hon gärna undvek. Hon lämnade de båda männen i receptionen och gick upp till sitt tjänsterum. Satte sig ner, slöt ögonen och svor en lång stund tyst för sig själv. Hon sysselsatte sig med några rutinärenden tills det knackade på dörren. Stig in. Dörren öppnades och där stod en leende Viktor Kuznetsov tillsammans med konstapel Jesus. Han insisterar på att få träffa er innan han går. Åklagaren har beslutat om frisläppande.